fyra bottenlägenheter här kan man säga. Och nästa sak vi ska göra är att gå till en fasadelevation. Och här så ser jag först min stomlinje, den som heter nummer två här. Jag tänkte att jag börjar med att dra upp den stomlinjen, sen blir det lite längre. Och jag gör det genom att bara dra i punkten där. Ju mer man zoomar in, ju lättare blir det att få tag på den. Så, upp med dig. Här har vi nivåer och det som finns idag är ju plan 1, 2 och 3. De ligger med 3 meters mellanrum, de här nivåerna. Jag tänkte mig att jag skulle kopiera upp de här och få 12 nivåer. Hur ska vi göra då? Ja, man kan ju bara välja en. Och så kan man välja copy till exempel. Och när vi har klickat i copy så kan vi klicka in multiple. Så. Nu kan jag flytta den här 3 meter uppåt. Men det tar ju ganska lång tid att kopiera den här så många gånger. En sak som vi bör tänka på också. Det finns något som heter constraint här. Och constraint gör, är samma som ortho i AutoCAD. Alltså att vi bara kan flytta uppåt och åt sidan. Så jag kommer att använda den. Men 3000, det kommer ta lång tid att flytta upp. Så därför så markerar jag mina 3 stycken nivåer med en gång. 1, 2, 3. Och jag använder faktiskt kontrollknappen. För att se vad som är markerat så kan ni titta i properties. Och här står det. Det som jag har markerat nu, det är levels och det är 3 stycken till antalet. Så tack vare property så vet jag att jag har valt rätt saker. Nu tänkte jag kopiera. Och jag väljer copy. Jag skulle kunna kopiera upp den här 9 meter, va? Och jag kan bara skriva 9000 här. Så. Så. Nu har jag helt plötsligt 6 våningar och de döpte sig rätt direkt. Det andra då, ska vi se om jag tar de här igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Borde rimligtvis kopiera upp dem 18 meter. Det vill säga, om jag kopierar från botten här. Och går upp till 18 meter, då ser vi att det ser ganska rimligt ut. 18 000, så. Och man kan ju lätt kontrollera också så att avståndet är 3000 emellan allihopa här. Är det inte det så är det bara att skriva in vilken höjd man vill att respektive nivå ska ligga på. Så. Nästa sak. Det är att de här 3 nedersta. De är blå. Vad betyder det? De andra är ju svarta. Jo, de 3 nedre. De är definierade. Och under view. Så finns det någonting som heter plan view och floor plan. Och i floor plan måste vi definiera dem. När vi definierar de här så kommer de att komma in i våran product browser där vi nu bara har 1, 2 och 3. Okej, vi går till view. Vi väljer floor plan. Och jag markerar resterande av vyerna här. Det står floorplan här och det betyder att de kommer att komma in i floorplans. Vi trycker OK. Och vi ser att det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nu kan jag använda alla de här vyerna och arbeta i. Det är bra. Om vi går till 3D-vy nu så ser vi mina grupper som jag har. Och om vi markerar mina grupper en efter en så väljer copy. Copy som är Ctrl-C. Väljer paste, align to selected levels. Så kan jag välja nivå 2 till 11 här. Vad händer då? Jo, då kopierar jag upp alla grupperna så att jag får mitt lägenhetskomplex. Så det första jag behövde göra, det var att definiera mina nivåer. Det gjorde jag genom att gå till view och floor plan. När jag gjort det så kommer alla oanvända nivåer finnas här och jag klickade på dem och fick in dem i min project browser. Det jag sen gjorde, det var att jag markerade mina 4 bottengrupper och valde copy, paste, align to selected levels och såg till att de hamnade på alla våningar. Tänk nu på att de inte ska kopieras till plan 1 för där ligger de ju redan. Då blir det ju dubbelt. Och när det blir dubbelt så blir det mycket problem. Vi stannar där så.